jobbar på kanalen. Som ni har sett så är det ett en liten intro till kanalen nu för tiden. Och det var ju meningen att den här kortfilmen som jag la upp nu idag skulle ha varit introt. Det var ju så jag hade tänkt. Men eftersom YouTube är lite rolig så må jag faktiskt säga att de kickar bort hela filmen rent ekonomiskt bara för att man har upphovsrättsmusik i början istället för att man betalade en krona eller någonting för det där för varje visning eller någonting sånt där. Jag säger att jag hade kunnat betala 150 spänn på en månad för att den där filmen fanns då. Ja, nej. Skitsamma, det får vara som det är. Det blev en annan jingle bakom. Det jag funderar på, det är, jag tror att det finns jättemånga, eller jättemånga, men det finns nog i alla fall några stycken grabbar eller flickor som håller på med det här lite mera country rock stuket och skulle kunna spela in en låt, kanske om den är självskriven, till mig, till kanal, och för det få någon krona varje månad. Det är än så länge så är det inte jättestora pengar, men alltså det blir lite grann i alla fall. Framförallt så får ju den här gruppen gratis reklam, för deras namn kommer ju stå på kanalen. Ni som inte vet mailadressen kommer jag skriva den i kommentarerna. Vet ni om någon grupp som behöver ha lite skjuts och bli omsedd, hör av er, så kan de få skriva en låt eller spela in en låt som går att använda. Och det vore väldigt trevligt. Titta på kanalen, känn efter ungefär vad jag är för tomte, ta det därifrån, tycker jag. Det har varit några filmer nu här på slutet som har gått lite sämre. Andra filmer har gått kalas. Jag vet inte om det är utbudet eller om det är jag som det mesta beror på. Det kan vara väder och det kan vara allt möjligt. Men så är det, och det finns många fler kanaler än bara min att beror på. Så naturligtvis så förstår jag att det går upp och ner. Ja. Jag vet inte, det blir väl... Är ni intresserade överhuvudtaget av styrvajer på en stiga villa? Eller skitsamma? Skriv i kommentarerna i sådana fall. Annars så får våran eminente Kalle ta den, för han har ett sånt projekt på gång. Jag har gjort klart mitt. Därför vill jag veta om det var intressant eller inte. Annars hugger jag tag i någonting annat, för jag har mer rammel, buffel och båg där ute som ska bli klart så jag slipper se skiten. Eventuellt kanske om väder tillåter. Idag var det inte så jättemysigt. Väder tillåter, kanske blir lite bilskruvande. Och det är en anledning för att jag har massvis med gräsklippare som står där inne i verkstaden som gör att jag får inte in bilarna. Trevlig fredag på er. Så hörs vi i en film. No, two points.